Someone says, sell me this pen. And that is to start asking them questions. The key to selling. Ja, jag sa. Jag har precis köpt biljetter till Jordan Belfort, nu är The Wolf of Wall Street. Och jag tycker att han är bra. Så nu ska vi kolla på några filmer. Can you please sell me this pen? The whole sell me this pen narrative is really, it's a test that you give to a salesman to see if they... Det här är så kul, för jag får den här frågan så ofta. När någon ska vara lite cool och så kommer jag bara, ah, men kan du sälja den här pennan? För någon har sett filmen, så det händer väldigt, väldigt ofta. Och vi ska se på svar, för jag tror han är helt... Jag tror han kommer bara prata om frågor, för det är vad det handlar om. If they really understand what selling is all about. If you ask someone who's not a professional salesman, who doesn't have the right instincts, they'll start actually trying to sell you a pen. This pen is great. Det här är så typiskt, för det är precis det handlar om. När man ber någon sälja något, ja men varför ska man använda dig? Och så börjar folk ställa, de bara skjuter argument. Ja men du vet, jag har gjort det här, gjort i 30 år, jag är jättebra. Man är totalt, man blir bara trött. De är inte duggen till sig. De har samma story, samma 5 minuters, 3 minuters, halvtimme. Det spelar ingen roll vem de pratar med, så kommer de säga exakt samma sak. Det betyder att det här är inte till mig, utan man pratar till den här personen. Det vill säga, man säger det, du, nu ska du få mitt... Man skulle kunna lyssna på en inspelning. Varför ska du inte börja träffa den här människan? Jag kan kolla på video, vad som helst. Det är ju så, när vi säljer så vill vi ju prata med kunden. Vi behöver ställa frågor, vi behöver ställa följdfrågor. Få koll på honom, så att vi vet hur vi ska sälja. Och det här är det vanligaste felet. Över 50% av framgången i sälj handlar om vilka frågor du ställer. Och jag är helt säker på att han kommer att prata frågor nu. This pen rides upside down. It's the best value for its money. This pen will last forever. Buy this pen. Here's the thing. The only one rational thing you could do when someone says sell me this pen, and that is to start asking them questions. The key to selling. Ja, jag sa. Det handlar om frågor. Man behöver vara grym på frågor. Du behöver ha ett helt batteri med frågor. Du ska ha dina 10 favoritfrågor nerskrivna, så att du kan skruva på dem, ändra, så att du verkligen lär dig dem. Vilka följdfrågor kan jag ställa? Kliver in i en ny bransch, ska du börja jobba mot frisörer, sälja på dem, så kommer du skruva på dina frågor. Ska du sälja till bilsäljare, då kommer du hålla på och ändra på det. Så vem du än ska sälja till, så kommer du skruva på dina frågor. Men om du inte har skrivit ner det, så kan du inte träna på det. Så är det någonting du ska träna på när du träffar folk på stan, du är på krogen, du kanske vill försöka inleda en relation med någon. Ställ frågor. Följdfrågorna. Du säger, du får, ah, men nu, precis så här, hur gammal är du? Ah, 29. Följdfrågan är det som kommer att avgöra om du är intressant. Det vill säga, hur intresserad är du? Ja, men kul, bra. Var pluggar du någonstans? Bra. Någonting som har var mera. Hur många är ni på företaget? Ja, vi är 28 stycken. Bra. Är det vad ni vill vara, eller ska ni växa? Ska ni bli smörig? Vad är planen? Fortsätt att ställa frågor, ställ frågor. Undermedvetet så gillar vi de som är intresserade av oss. Vi kommer lyssna om du visar att du lyssnar på mig först. Det de flesta säljarna gör, man ställer en fråga. Jag brukar kalla det för alibi-fråga. Ja, hur många säljer? Ja, vi 28. Ja, vad kul. Vet. Vi jobbar med de här sakerna. Ska du ha det här? Man bryr sig inte om det här. Jag brukar fråga säljare. Bryr du dig på riktigt om den här kunden? Nej. Nej, så det märks. För du ställer inga frågor och du ställer inga följdfrågor. Man pratar till kunden istället för med kunden. Ska du prata med kunden, då måste du ställa frågor. Key to selling is to find out step one. What are your clients' needs, values? What pain they looking to resolve? What do they need? Samtidigt så handlar det om, vad är det här för person? Han pratar ju här om, vad har de för behov? Men vad har de för values? Vad har de för värderingar? Det vill säga, när du lyssnar på den här personen, du kan ju prata, är det en nazist? Är det någon som är Moder Teresa? Är det en bra människa? Är det en usel människa? Är det en, huvudsakligen, är det en analytiker? Eller är det en konceptuell? Är det någon som älskar detaljer, fakta, diagram, källinvisningar, verkligen vill ha det här på riktigt? Vem är forskaren? Vad finns det för bevis på det här? Sen har du den konceptuella. Och det är sådana som jag är. Vi är rätt snabba. Vi orkar inte lyssna på detaljer. Vi tar snabba beslut. Inte alltid rätt beslut. Men vi tar beslut. Så om du pratar med en kund som är som mig. Och du pratar, ger mig massa diagram, massa information. Jag somnar. Men om du inte ger det till analytiken, så kommer du inte sälja. Och pratar du med analytiken, så som jag vill bli tilltalad, snabbt, övergripligt, det här är bra, jag litar på det du säger, så kommer den här personen tycka att du är helt oseriös. Att du inte kommer med alla de här detaljerna alltihopa. Så du måste ställa frågor för att få koll på, vad är det här för person? Vilka värderingar har de? Hur ska jag sälja till den personen? Och det börjar med att du måste ställa massa frågor. Du kan inte bara börja sälja, som 99% av alla säljare gör. Supertack för alla förslag på filmer jag ska kolla på, för det är, jag lär mig massor av det här, och så fortsätt att göra det. Jag vill ha länkar, förslag på filmer som ni har sett, som ni undrar, vad fasen, är det här verkligen bra eller dåligt, eller någonting som ni bara vill tipsa om, så fortsätt att skicka in dem.